Idag ska jag göra en provluktning som jag har tänkt göra i flera månader men som inte har blivit av. Och nu ska jag helt enkelt just do it. Jag ska provlukta den här oljeblandningen som heter Cool Azur. Och det här namnet, det känner man igen från den här produkten som jag har pratat om många gånger. En sportsgel som jag använder den mycket på mina ben. Jag nästan tjatar hål om den här. Hål på era öron. Den här oljan däremot har jag inte hört så mycket om, men det är ju samma namn. Jag har haft den ganska länge. Den har stått oöppnad ända sedan jag fick den. Jag har vunnit den. Det var en sån här Young Living Day faktiskt i juli som jag fick den här för att jag kom upp till en viss nivå på värmningar. Den kom ganska sent, jag tror den kom i oktober och sen har jag tänkt hela tiden att dels att jag ska sätta mig och verkligen gå igenom ingredienserna och jämföra med den här. Och sen att jag ska provlukta den. Och nu har jag gjort det och det har legat på mitt skrivbord jättelänge och jag har tänkt att jag ska göra det här. Och nu gör jag det. Och de har inte exakt samma ingredienser. De som är samma i både gelén och den här är wintergreen, pepparmint, salvia, copaiba. En olja från kryddkalbergare som jag faktiskt inte vet vad det är. Lavendel, elemi, vetiver, kummin, dorado, azul och tysk kamomill. Det är de som är i båda. Den här gelen som jag använder då på mina ben framför allt och som många har, andra som sportar mycket mer än vad jag har använder när de sportar den. Den är baserad på aloe vera gelé och den har även oljorna ravintsara och en som heter Melanuca veldeflora eller något som jag inte vet vad det är och australiensk kurragömma och vitpil. De ingår i bara den här och i oljan så är det oregano, neroli och blåsuppress som inte ingår i den här. Och nu ska jag bara för att jag har använt den här så mycket ska jag bara påminna mig om hur den luktar. Och den är liksom som en stark lotion, den är liksom som en liten, man nästan ryggar tillbaka, det är mycket som mintig doft. Då ska vi prova den här. Och den har en barnsäker kork, så det är säkert en jättestark olja. Ja, och den luktar typ precis likadant. En riktig sånt som man knockar tillbaks av. Men den känns faktiskt lite fräschare. Också, den luktar jättegott. Påminner mycket om Panaway, kan jag säga. Och spännande. Nu när jag äntligen har öppnat den här så ska jag ju också prova att använda den på kroppen. Så det ska bli kul att testa och berätta. Och sen se om jag tycker den är lika bra som den här. Och har någon redan provat den här i oljeform så blir jag jätteglad om någon berättar hur man upplever med den. Men spännande är den. Jag ska också säga att det är en ganska exklusiv olja. 905 kronor kostar den om man ska köpa den. Så att jag är glad att jag vann den. Det här är också en sån här exklusiv. Den kostar 485 om man köper en sån här. Men den finns också i det här kit. Ett Active and Fit Kit så man kan ju få den med massa olja på köpet. Tack ni som kollar! Det var jättekul att äntligen göra det här.